trevligt med sån här nya restauranger i Sverige. Vi måste få mer, vad ska man säga? Ja, det är bara på när man sitter och man sitter. Har ni varit där länge eller? Ja, ganska länge. Från klockan 8 tror jag. Ja, från 8 var det. Det är lång tid. Och ni har suttit här i 2 timmar? Ja! Det ska bli skitkul. Har du smakat det förut eller? Nej, jag har aldrig ätit KFC förut. Har du smakat det här då? Jättegott faktiskt. Ja, det var jättegott. Vi har inte ätit så jättemycket, men än så länge så var det gott. Men ni var först i kön eller? Nej, visst. 15 tror jag. Så. Men vi fick en gratis meny fick vi. Pratade med några här borta, de hade stått i kö i 2 timmar. Ja, vi stod en halvtimme. Ja, max. Vi stod drog i driving med så. Kan du berätta hur det smakar? Ja. Jag har inte smakat riktigt där, men... Köpte lite mexikan. Ni har aldrig ätit det här förut, eller? Nej. Eller han har det då. Och då var det gött, men... Idag den 22 juni öppnade ett av världens största snabbmatskoncept i Välsvikens handelsområde i Karlstad. KFC, eller Kentucky Fried Chicken, är en amerikansk snabbmatskedja som grundades av Harland Sanders, senare känd som Överste Sanders. 1939 så färdigställde han ett hemligt recept på 11 olika örter som skulle göra hans kyckling världsberömd. Och restaurangen på Välsviken i Karlstad är den andra i hela Sverige. Den första öppnades i Skåne förra året. Det känns jättebra. Vi har väntat på det här ögonblicket i flera månader här nu. Vi har jobbat hårt för det här, så nu känns det skönt att äntligen öppnat restaurangen. Andra restaurangen i Sverige, det tar tid att etablera en sån här. Ja, det tar rätt lång tid från att hitta ett läge. Vi jobbar kontinuerligt på nya lägen hela tiden. Men från att vi börjar arbeta med ett läge tills att det blir av, det kan ta upp till 2-3 år. Tyvärr. Vi hade önskat att kunna öppna ännu snabbare än vad vi har gjort, självklart. Och kyckling då? Berätta lite om maten. Ja, det är ju framförallt kyckling som vi har här på KFC. Och vi är väldigt stolta över den kyckling vi har och vi är väldigt stolta över hela vår meny. Vi försöker vara väldigt bred meny och om ni inte har provat den idag så tycker jag att ni ska testa vår kyckling här sen. Framförallt ha en mixad variant där man får testa alla varianterna. Och den här Överste Sanders då, han hade ett hemligt recept har jag hört. Ja, det är så hemligt att jag vet inte heller det här receptet. Det är hemliga ingredienser, hemliga kryddor, hemliga örter. Men samtidigt så finns ju alltid innehållsdeklarationen. Men det är väl ett hemligt recept, så själva receptet är hemligt. Och vilken målgrupp riktar ni er till? Vi riktar oss till alla, men om man tittar i restaurangen här så ser man att framförallt ungdomarna älskar oss. Och det, så man kan säga att vår huvudmålgrupp är från 15 till 30 år. Men självklart så kommer ju alla åldrar komma hit. Det hoppas vi verkligen på.